Bröder och systrar. Många känner idag oro och otrygghet för det eskalerande våldet i vårt land. Många, inklusive jag själv, anser att staten och våra politiker sover på jobbet. Därför är det av allra största vikt att vi medborgare enas och kommer samman. Oavsett dina åsikter, oavsett var du kommer ifrån, vi behöver ta ansvar för att skapa ett bättre Sverige. Och det gör vi genom en kärleksmanifestation för Sverige mot våldet den 18 november 15.00 Stockholm, Humlegården. Så kom dit och känn kraften, kom dit och känn gemenskapen och kärleken för varandra och för vårt land. Mer information hittar du på kärleksmanifestation.nu. Vi ses där! Har du, precis som jag, tröttnat på att bränder, skjutningar och sprängdåd kan ske var som helst, när som helst? Nu är det inte längre bråkiga områden, det kan ske precis var som helst. Och jag har tröttnat på att barn kan bli utsatta. Jag har tröttnat på att barn inte längre är säkra på våra gator. Det här är inte ett Sverige som jag har växt upp i, och jag kräver att politikerna tar sitt ansvar. För jag vill kunna släppa ut mina barn i ett tryggt Sverige, precis som jag kunde vara ute och leka på gatorna när jag var liten. Nu är det dags att ta sitt ansvar, och det är dags att vi tillsammans sluter upp, oavsett vilken del av politiken vi är från, oavsett vilken organisation vi är från, oavsett vilken del av världen vi är från. Om vi bor i Sverige och bryr oss om Sveriges framtid, är det dags att vi ställer politikerna mot väggen och kräver ansvar. Detta gör vi tillsammans på en manifestation den 18 november klockan 15.00, Humlegården, Stockholm, där vi tar del av framföranden och tal och slutar upp tillsammans för att visa att nu har vi fått nog. Det handlar om gemenskap, yttrandefrihet och trygghet och ansvar. Det är ledorden i denna manifestation. Du kan läsa mer på www.kärleksmanifestation.nu. Så ses vi där 18 november 15.00. Frihet, Sverige! Frihet, Sverige! Frihet, Sverige! Frihet, Sverige!